HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. Matchen är 7 imorgon. Vad sa du? Matchen är 7 imorgon. 7, ja? Ja. Ja, vad du annars ska. Ja, vi kör. Vad sa du? Vi kör då, va? Ja, ja. Ja? Är det då? Nej. Är det lugnt eller? Ja. Det är Fröbba som gör sådär. Du får sluta med det där. Ja, jag tar ju bort det. Gör du det? Det är någon som, det är så här, du ska man ta i bås och så blir han som en helt dygn. Nej, jag har slutat att ta. Sådär! Va? Nej, det är hål i nätet. Jag lovar dig. Kolla här, jo, kolla. Jag vet första, 2-2. Mitt så. Sen vet jag fan ingen mer. Jag handlar väl gå igenom. Vet du vilken då? Nej. Du vet inte vilken, va? Jo, den här vanliga. 10 passen. Nej. Den vanliga. Vet du den vanliga? Jaha, den där vanliga. I love for you, it's going. Fortsätt då. It's going wide. Ja, ja. Ding dong. Kan inte mer. Hörru, den är jättebra från pointen. Alltså den in i mitten. Det kommer inte passa där om du inte har flyt. Nej. Så typ... För liksom, alltså, om jag kan hota därifrån och jag forrar på den sidan och Lias där, så kommer in. Tjuff. Men alltså vänta nu. Erik, kom hit nu. Bara för kameran är kort. Här, jag står varje dag här. 100 puckar varje dag. Tycker du att du hade en bra träning idag? Ja, jättebra. Nu när jag får ett sånt läge på nästa match. Då är det kasse. Det gör jag varje gång. Jo, men ni sitter... Det gör jag. Svampen med kameran en dag. Det är extra. Vem var jag körde med senast? Hörru, Törngren, första, på powerplay. Ja, shit. Vad hände? Vad gjorde han? Han tappade, så när han skulle vända sabotaren så slog han iväg. Törngren hade en jobbig träning idag. Säg det till honom när han kommer. Jo, säg det till honom. Han skyller på oss. Kolla, får han skjuta puck på oss. Det är frågan så här. Ranka din träning, eller skatta din träning från 1 till 5 då. Ja. Tycker ni om Johan Frey då? Nej, king. Ja, okej. Borra, kom lite! Ja!